Ja men tjena tjena och välkommen till avsnitt 2 av Aquarium Madness. I det här avsnittet så kommer ni att få se lite grann av byggnationerna av min akvariebänk och målning av akvarierummet. Eller teknikrummet eller vad man vill kalla det för. Jag står bakom akvariet med all utrustning. Det skulle bli intressant. Hoppas jag att du tycker och följer. Så ja, då kör vi. Ja, jag är på K-Rauta. Och här har jag varit i snart 4 timmar. Jag har fått MDF-skivor mått sågade. De räddade min helg. Därför att skulle ursprungligen få dem sågad på Beijer. Men ja, just precis idag så pajade deras kap. Och det såg ut som att jag skulle inte få bygga någon bänk i helgen. Men jag åkte på Callouta och de fixade. Så cheers till dem. Som sagt så skivorna kapade. Jag har beställt eller köpt massa regelvirke. Jag har köpt lister, jag har köpt skruvar, jag har köpt färg. Jag har köpt precis allt jag behöver nu för helgens byggnationer. Folk som känner mig vet väl att om man utgår från hur gemene man, eller på att säga samhället är stort, tycker att en man ska vara, så är jag väl långt ifrån manlig. Men nu har jag så gått runt 4 timmar på en bygghandel och köpt diverse regler. Jag vet inte riktigt vad jag gör, men det här blir nog bra. Det kommer bli roligt att få bygga det här i helgen. Ja. Här kan vi ju se lite grann av det jag har handlat. Det ligger frigolitskivor där, det ligger massa regelvirke. Det här ser ju stabilt ut. Jag ska köra försiktigt. Jag tror inte de här gummibanden gör så hemskt mycket nytta. Men ja, jag tror att det ska gå rätt bra. Här under ligger ju då MDF-skivor. Det ligger lite isolering som jag ska ha för att isolera väggarna och så vidare. Ja, så ser det ut. Ska hembygga. Jaha. Jo, nu står jag här på Möran på en lördag. Har just varit iväg och köpt lite mer grejer som jag hade missat. Eller som jag kommer på efterhand att jag behöver. Jag vill liksom ha allt på plats innan jag börjar. Och nu har jag precis röjt i ordning, har satt täckpapp och grejer överallt och så. Så nu är jag redo att börja och jag ska börja skruva ihop bänken. Ni kan se här att jag har börjat lägga ut reglerna och sådär på golvet. Så jag återkommer en stund. Så nu har jag skruvat ihop som botten på bänken. Ser ut sådär. Ja men tjena, klockan är vid 9 på kvällen. Jag håller på sedan 8 i morse med bänkbygge. Jag hade tänkt att jag skulle filma flera gånger under dagen och visa förloppet. Detta har jag ju då inte gjort, det har varit så. Mina tankar har varit helt i byggnationerna. Däremot har jag tagit lite kort som sagt som jag har visat här tidigare. Jag har klippt ihop det så att säga. Men som sagt, ingen film från byggnationen. Men ni ska få se hur det ser ut nu. Och jag ska visa min smarta uppfinning. Så kom ska vi se här. Ja, här är ju då min robusta akvariebänk. Här ska hålla för en lastbil typ. Här på ska akvariet stå. Det ska ligga en MDF-skiva här. Och jag har just bestämt mig efter ett tips här. Jag ska klä den MDF-skivan och så nedöverkant den med vaxduk. Så att skvittar det vatten på MDF-skivan så sväller den inte upp och blir spänningar i akvariet. Utan det kommer som då gå lite över sig. Så funderar på att måla hela bänken svart kanske. Resten av rummet blir ju akvamarin. Det kommer bli
helt akvamarinblått här inne. Så det kommer man ju se genom akvariet, det blåa så blir det lite djup. Här är min smarta uppfinning. Som jag pratade lite grann om i episod 1. Ser inte så här våldsamt snyggt ut, men när jag vill jobba i akvariet så gör jag så här, tjup. Vrider ut den så. Sen tar jag då den här skivan och viker ner den så här. Så kan jag stå på den och komma åt det. Ja. Nu ska jag måla. Så får ni säkert se det från det också. Tjo. Ja. Nu har jag även målat ett varv av akvamarin. Det ska ett varv till imorgon. Man kommer som sagt genom framrutan på akvariet så kommer man ju se den här väggen bakom. Det kommer ge ett litet djupkänsla. Som att havet fortsätter där bak. Så jag tror att det kommer bli godhäftigt. Ja. Så det var den dagens arbete. Och avslutet på avsnitt 2. På Aquarium Madness. Jag är lite trött nu. Jag håller på alltså i goda många timmar. Med det här. Klockan är 12. Bara 8 morse. Så nu tänkte jag gå och sova. Och sen kommer jag fortsätta med det här imorgon. Och förhoppningsvis under veckan här så får jag lite teknik och grejer till akvariet. Och på måndag så ska vi såga upp hålet och lite sånt där. Så det blir en rolig vecka. På återseende.